Herregud, shit vad fint. Det får bli som det blir helt enkelt, som vanligt. Detta är bara en informationsvideo. Jag ska backa er lite, för jag vill luta mig framåt. Jag har svårt för att hålla huvudet uppe. Idag, nu när jag spelar in, är det min allra första semesterdag från och med det här året. Jämt till, jag från och med det här året. Jag har lite videos att redigera utöver. Jag ligger lite efter. Men de videosarna kommer från och med imorgon. Ni får två videos denna veckan. Jag ska försöka lägga ut två videos per vecka. Så länge videosarna räcker till. Sen kommer det bli lite sporadiskt. Jag vet inte när jag kommer redigera jämt till min semester. Hur mycket jag har orken. Hur mycket jag ens kommer att filma. Jag har också semester. Och sen gör jag detta som sagt frivilligt. Jag tjänar inte pengar på det. Jag behöver inte kämpa för att... det låter lite konstigt här. Att liksom behöva tjäna in mina pengar på grund av ingenting sånt alls. Så jag gör det ju bara för att det är kul, helt enkelt. Jag har några kommentarer som jag har sparat, för jag har inte kunnat läsa dem på grund av psykisk ohälsa. Jag tänkte ta mig tur med dem nu, imorgon. Så inte nu, men i alla fall. Så jag vill bara meddela detta så att ni är med på noterna. Om det blir lite uppehåll så vet ni varför. Och jag kommer inte sluta med YouTube. Så länge jag känner att det är kul. Så länge folk vill se det här. Så kommer jag hålla på med det här. Om det är så att jag blir 95 och vet vad jag ska göra. I alla fall. Ni får ha en bra, ett bra sommarlov om det är någon som har det. Jämt till situation. Om inte så får ni ha en bra semester. Och njut. Ät mycket glass om ni kan göra det. Och drick mycket vatten. Jag har inte min Eva-flaska här precis just nu. Men jag ska hämta den. För jag är jättetorr i min mun. Och dricka jättemycket vatten. Så. Ja. Så jag hoppas verkligen på att sommarlovet har blivit en bra början på det. Överlag. Och. Att ni som väntar in er semester, den kommer snart. Den kommer snart. Så i alla fall, vi ses när vi ses helt enkelt. Överlag så ska jag njuta av min semester så mycket det bara går. Så ja, det är svårt att avsluta, jag vet inte hur vi ska avsluta. Men i alla fall, ni får redan videos imorgon bitti utöver den här ikväll. Så kör vi nu. Och så kör jag så länge jag har videos till det. Och så mycket jag orkar och mäktar med jämt till redigering, jämt till min egen semester.